God morgon och välkommen till femte avsnittet utav mina bloggar. Idag så tänkte jag börja dagen med att äcka lite med bilen. Tänkte jag skulle byta en del av avgassystemet på Subaru. And dinner always tastes better with a little bit of cheddar. So whatever or whenever I'm having my meal, you can bet I got some cheese over there. I ain't acting so it's real life. I'm just saying I ain't playing. Och så här ser det borde nog funka alldeles utmärkt. Så här kommer båda delarna se ut sen. Hello. Där, nu är jag färdig äntligen efter cirka 2 timmars jobb nu då. Jag testar starta. Inte super mycket skillnad, men det hade jag inte tänkt heller. Så där nu står Jeppe och Micke och Rasmus utanför och väntar på mig, så att jag ska åka till dansbandsveckan. Så det är gott. Har du något att säga? Hur är det? Bara kaggen bara. Kaggen bara hängde ut. Ja, jävlar vad. Jävlar vad ful alltså. Nu vadå, tar vi en eller så åker vi? Jalla, har du något att säga till vloggen? Den här chipsalten är jävligt stark. Jag kan spela fiolin. Vi kan spela bas, viol och flöjt. Vad fan, hur skulle det? Det är rätt mycket folk här som ser. Lite konstigt att vlogga i allmänhet, men... Det var lite klipp från igår när jag var ute på lite äventyr sådär. Det var ingen vlogg idag eftersom jag har jobbat i princip hela dagen och ja, har inte haft så mycket tid. Det har inte gjort så mycket heller, så kommer en vlogg imorgon. Hej då!